Då, har du koll på dina elektroniska saker och sköter du dem rent hygienmässigt? Nej, men däremot så kan jag säga att jag har all anledning att vilja göra det för att jag tycker nästan alltid att man efter någon vecka ser hur det börjar damma till på tv-skärmen och annat. Mm. Visst är det så? Helt rätt. Välkommen förresten, förlåt. Tackar, tackar. Fint att ha dig här. Du har med dig en massa elektroniska prylar och jag har lite egna med mig också. Bra. Var vill du börja? Jag tänkte om vi skulle börja med dataskärmen. Dataskärmen och tvn är ju nästan likadan. Uh-huh. Det man kan göra på dataskärmen, jag har faktiskt med mig här lite grann. Det här, sköljmedel. Alltså som man använder när man tvättar kläder? Exakt, och lite vatten. Mm. För att det inte ska dra åt sig så mycket damm, då kan man faktiskt göra så här. Det man aldrig ska göra. Nu sprayar du på en trasa. Jag sprayar på en, ja, blandat. Det här är vatten och sköljmedel, i den här. Man får aldrig någonsin spraya på, varken på tvn eller på dataskärmen. Oj, varför inte? Inte därför att, nej, därför att här nere så kan det gå in vatten och elektronik, då vet vi att det går inte ihop. Nej. Så att när man ska göra ren dataskärmen ordentligt, TVn framför allt, det måste du dra ut kontakten. Va? Ja, det ska man göra. Oj, det är så mycket ny information här, va? Ja, det ska man göra. Du får inte Nobelpriset i kemi eller i städning. Många, tror jag, gör så här att man använder utan en vanlig trasa som är väldigt fuktig. Ja. Och sannolikheten att det rinner ner här, den är väldigt stor. Så därför använd en mikroduk. Spraya lite grann på. Dra på här väldigt försiktigt. Så. Känner man det här att det vart inte riktigt torkat torrt efter. Gör man inte att man torkar torrt efter. Framför allt på en tv-skärm. Då får du här lite, det vet du hur det kan bli. Så ser det ut hemma hos oss. Ja, just det. Ja. Det är som lite små regnbågar. Lite överallt. Regnbågar och ju jättefint. Nej, eller men hur? Det är störigt när man det ska är störigt, titta. Ja, det precis. Så därför... Det kan, jag säger inte att det alltid gör, men sannolikheten är stor att du inte får bort dem där efter ett tag, för de bränner in i tvn. Varför tittar du på mig som om du hade koll på det här? Du hade ingen aning. Men jag torkar aldrig av den överhuvudtaget. Så nej, det är rent dammlagar, så att jag tar liksom en sån vind ut och torkar. Nej. Jag är jätteålig på det. Bra tips! Du har massor av grejer att berätta, Marlene. Du kan inte bara hänga fast i tv, för det är inte så många som har tv längre. Nej, säger du, det har man. Tangentbord har många. Tangentbord har många. Och då gör man så här. Alla ser inte ut så här. En del är det så att det är hål. Så att det är det där på den här. Nej. Men att så det är så här djupa. Precis, djupa. Ja. Då gör man så att man vänder upp och ner på den så här. Mm. Skakar av. Skakar ut alla smådjur. Precis. Ta en trasa. Lätt fuktad fortfarande. Också och med sköljmedel. Med lite, titta, handsprit bara. Jag har ny trasa här. Glöm inte att stänga av mailprogrammet först så att man inte skickar iväg. Precis, man stänger. Allt ska vara avstängt när man gör rent. Här har vi nu lite sprit på trasan. Dra det här. Det här är ju otroligt viktigt om man sitter. Det är flera som använder ett tangentbord. Ja, för det är äckligt. Massa det bakterier. Är väldigt äckligt, ja. Mm. Är ni inte lite väl känsliga nu? Är det nej, inte bara liksom... Peter. Ja, men alltså, jag tänker teoretiskt sett så kan jag förstå att det är äckligt. Sen så spelar det ingen roll, man sitter ju där och klafsar i alla fall. Mm. Sen använder jag tops med lite handsprit. Här emellan vill jag också få rent. Mm-hmm. Inget fuskarbete. Men hur ofta gör du det där? Inte varje dag? Inte varje dag behöver du inte göra. Nej. Men sen beror det ju på, är det flera som använder det? Inte skulle jag väl gå och sätta mig med den, på den här och vi är kanske 10 stycken som använder den här utan att jag vill göra ren den, eller? Men med tops? Jag skulle göra ren den ordentligt. Wow. Ja, kan du komma fram till det som typ alla jobbar med nu? Det här är min mobil. Aldrig rengjord tidigare. Nej. Då tar vi bara en vanlig mikroduk. Mikroduk? Mm. Det är mikroduken som är grejen. Den har hittills kommit två gånger, ja. Så. Men det där var väl inga konstigheter? Nej. Inga vad konstigheter hade du på den? Ingenting. Det är bara mikroduk? Det är bara mikroduk. Och är det så att den är väldigt fet och att det liksom är... Då kan du faktiskt ta lite granna vatten. Pytte. Bara lite. Okej. Okay. Ingenting annat. Sen har jag ju något jättebra tips. Glasögon. Repiga blir de efter ett tag. Ja, men där har vi, och jättenoga när man använder mikroduk, att man inte använder samma till alltihopa. Ska man ha en alldeles egen till glasögonen? Absolut, du ska aldrig blanda ihop det. Utan glasögonen, då använder vi mikroduken, går hur bra som helst. Ingen medel, ingenting, går hur bra som helst. Men
ibland så vet vi att glasögonen här blir lite vita och fula. Ja. Eller hur? Ja. Då tar man lite sprit. Här tar vi lite sprit. Lite handsprit bara. Oj. Det kan rinna ner så, i. Så, massor med handsprit så, på skärmen. Så, inga problem. Det fixar vi. Så där. Då gör vi ren det först så här. Och sen, för att de får dem riktigt, riktigt fina. Vet du vad vi tar då? Nej. Vi tar lite matolja. Va? Jajamensan. Inte på glaset utan nej, på själva på skalmen. Bågen. Precis. Mm, varför då? Därför att den blir ju ljus och fina igen, förstår du. Den blir ju jättefin. De vill ju ha lite. Vill ju ha lite olja dem också. Vänta, här ska du få se. Det blir så fint. Så, bara pyttepytt. Men gud, man är ju glad man hinner ju göra rent själva glasen. Hålla på olja. Ja, men det där tyckte jag såg superfint titta. Ut. Ser ni? Alltså att de blir glansiga. Håll still, bara håll stilla nu. Nej, ser du? Ja, men jag fattar. Så att de inte ser blir ni? Så matta utan de blir glansiga. Undrar om det verkligen framgår i tv. Hur framgår det här? Men du kan vara ögonvittne och säga ja, att det är skillnad. Du ser ju här vad fina de här blir. Men tänk om oljan ruttnar sen på. Nej, det gör de. Det är ju så pytte här, förstår du, lilla gumman. Ja. Jag brukar få lilla gubben. Du, Marlene, det är bara du som får säga så till min morgonfru till det. 20 sekunder, vad gör jag med dem? Oh, vänta. För de här är gula istället för vita. Ja. Ja, du har en liten tandpetare. Tandpetare och så tar jag lite vadd bara här. Ja. Titta här. Bommel. Så, lite bomull där. Så jag så där, runt där. För där brukar jag försöka köra ner naglen och det nej, går sällan det går inte. Det blir lite gugg. Och ingen vätska på, nej. Utan bara bomull. Bara lite bomull, för vi ska bort det. Man kan ta lite sprit, för spriten den dunstar ju väldigt, väldigt fort. Så att du kan använda spriten på den. Utan problem. Marlene, som alltid så är du en inspiration. Jag kommer att gå hem och städa. Sen får du komma tillbaka om 6-8 veckor så att jag städar igen någon gång.